I min video Vad är det yttersta syftet? Argumenterade jag att meningen med livet främst är energiutbyte eller ömsesidigt upprätthållande. Jag fick 2 vaga motargument till detta på ett forum, vilket inspirerade mig att göra den här videon. Det första påståendet var att utan religion finns ingen mening med livet eller något syfte. Det andra påståendet var att mitt resonemang hade ett grundfel i idén med stödjande. Att naturens lag snarare är utnyttjande till egen fördel. Man skulle kunna säga att de här 2 ståndpunkterna representerar 2 vanliga argument eller syn på livet. Det religiösa och det ateistiska eller darwinistiska, gudomlig avsikt och de starkas överlevnad. Jag ska börja med att svara på det religiösa argumentet. Koncept som mening och syfte existerar självständigt från religion och är inte exklusivt beroende av religion. Mycket i naturen har ett syfte, såsom de bakterier och varelser som lever symbiotiskt med oss. Syftet behöver inte vara något extraordinärt för att ändå räknas som ett syfte. Man behöver inte vara religiös för att prata om syfte och därmed mening. Syfte och mening blir mer begripliga om vi istället ersätter begreppen med ordet funktion. Om något är skapat med vingar, då är det syfte, mening eller funktion att flyga. Om något är skapat som arbetsam, såsom myror, då är det syfte, mening eller funktion att bygga myrstack. Om något är skapat med lekfullhet, då är det syfte, mening eller funktion att leka. Om något är skapat med intelligens, då är det syfte, mening eller funktion att tänka och skapa och så vidare. Alltings syfte, mening eller funktion är att vara det är, eller att bli mer det är. Det är principen bakom syfte eller funktion, oavsett religiös eller naturalistisk världsbild. En tänkande människa kan förstås hitta på ett nytt syfte som allting ska sträva för. Men då blir detta syfte som regel alltid verklighetsfrånvänt och onaturligt. En religiös människa bör hålla med om det här. Syften i religioner är dock ofta ologiska, då de tenderar att fastna i bedräglig linjär mållogik. Religioner gör ofta misstaget att lägga till idéer om höjdpunktsyften att nå i framtiden, trots att det inte kan finnas några höjdpunktsyften i evigheten. Något som kräver eller inkluderar ett höjdpunktsyfte är dessutom, och per definition, inte tidlöst eller evigt. Det finns förstås religioner som inte förespråkar höjdpunktsyften, som är tidlösa. Och detta är för mig ett tecken på att dessa religioner är mer sanna, eller tolkas rätt. Om din religion kan tolkas så att den invaliderar idén om ett höjdpunktsyfte i tiden, då kan det sägas att din religion är sann, eller åtminstone på rätt väg. Och detta är även en vägledare till vad som är rätt tolkning av en religion, om den har flera tolkningar. Om du inte förstår vad jag menar, föreslår jag att du tittar på min video Evighet och mål. Evigheten kan inte ha något mål. Om något har ett syfte, måste det vara just nu och för alltid, eller så länge tinget i fråga existerar. Annars måste vi fråga oss själva varför tinget inte är perfekt redan, om målet är en förändring eller förbättring. Gud eller skaparen har haft en evighet på sig att få till allting rätt. Så varför har det fortfarande inte skett? Kanske är det här så bra det kan bli. Och kanske är det här så det alltid har varit. I en cyklisk process. För om allting vore perfekt och oföränderligt i ett paradis, skulle du då inte bli uttråkad? Skulle inte en evighet där allting är samma, oavsett hur gott, till slut bli en ändlös mardröm du aldrig kan fly från? Nu till det ateistiska eller darwinistiska argumentet, som vi kan kalla själviskt utnyttjande eller de starkas överlevnad. Är det samarbete, ömsesidigt upprätthållande eller själviskhet och de starkas överlevnad som är den högsta naturlagen? Från en filosofisk synvinkel är det uppenbart att en individuell organism eller ens en art inte kan existera som isolerad enhet. Även om en art levde enbart som kannibaler skulle den fortfarande behöva växter till hjälp för att få syre och mikroorganismer som kan ta hand om matsmältningen och andra cellulära funktioner i kroppen. Sann självständighet har aldrig existerat. Och precis som detta ekosystemiska samarbete gör det lättare för arter att leva och fokusera på sin specifika grej,
På samma sätt främjar arter bäst miljön och hälsan för dem själva om de samarbetar. Jag förnekar inte att de individuella delarna är ensidiga och drivna av begär och drifter. Men dessa begär är nödvändiga för att delen eller arten i fråga ska kunna utföra sin specifika funktion och därmed också det större syftet på ett pålitligt och ståndaktigt sätt. Med andra ord, det bästa sättet för naturen att få organismer att utföra sin roll i arten eller i ekosystemet är att få den själv att gilla det den är ämnad att göra genom begärsug. Vad som betraktas som själviskhet är i själva verket ett nödvändigt komplement till det högre samarbetet. Det står inte i motsats till energiutbyte eller ömsesidigt upprätthållande. Och om vi analyserar det från en naturvetenskaplig synvinkel finner vi att naturforskare som Petr Kropotkin redan 1890 observerade att de arter som överlevde var där individerna samarbetade. Att ömsesidigt bistånd, samarbete, hittades på alla nivåer av existens. Det har också visat sig att arten som helhet alltid har överhanden över den individuella medlemmen i arten. Arter är system som är begränsade eftersom de uppfyller en särskild roll i ekosystemet. Och förändring eller ohämmad självhävdelse, vare sig i arten som helhet eller hos den individuella medlemmen i arten, innebär ofta större risker än fördelar. Vid 1960-talet noterade biologer och zoologer många förekomster i den verkliga djungeln där verkliga djur och till och med mikrober samarbetade, obundna till saker som moral, samvete eller altruistiska idéer. Om du är självisk, då bör du vilja samarbeta. Annars kommer det inte att gå väl för dig i längden. Det är den högsta naturlagen. Det är en kombination av själviskhet och samarbete, där det första blir underkastat det andra. Det är djungelns riktiga lag. Det är energiutbyte eller ömsesidigt upprätthållande. Idén om ömsesidigt upprätthållande är bara en bredare och djupare bild av vad som utgör självintresse, där två till synes motsatser förenas till en harmonisk helhet. När det gäller människan och människans större destruktivitet vill jag även påminna om två andra saker här, när det kommer till vissa människors svårighet att samarbeta. Det första är att människor är mer varierade inom sin egen art än någon annan art i ekosystemet. Och jag har argumenterat att människor utgör lite av sitt eget ekosystem eftersom vi befinner oss på en mer komplex nivå än lägre arter. Vi behöver mer variation och utmaningar för att bli tillfredsställda. Den andra grejen är att människor inte riktigt agerar utefter sin riktiga natur. Någonting blandar sig i och kommer i vägen. Detta något är kulturella normer, socialt tryck, omständigheters påverkningar, inbildningar om oss själva och påhittade ideal som hämmar människor och minskar känslan av substans, frihet och självförverkligande. Denna minskade känsla av substans i sin tur ökar begär, frustration, depression, hänsynslöshet och andra själsliga sjukdomar. Misstaget är att tro att den mänskliga naturen är värre än civilisationen, när det snarare är civilisationen, särskilt dess påverkan på psyket, som är det största monstret. Idén med att barn behövde tuktas med spöstraff och liknande är ett bra exempel på detta, när vi nu vet att det var väldigt kontraproduktivt. De flesta människor är inte våldsamma eller destruktiva av naturen. Vi är sociala varelser. Men vår sociala natur gör oss även nervösa och benägna att sälja vår själ för bekräftelse, erkännande, kärlek, acceptans och så vidare. Vi saknar rätt utbildning, vilket borde vara utbildning i självkännedom. Vi måste vända denna trend för att nå riktigt förnuft och hälsa och känsla av mening.